Idag ska du få träffa en kvinna som drivs av nätverk, affärer och utveckling. Hon är en sann glädjespridare, hon är självgående och hon är modig. Hon är också en kvinna som gillar att lyfta andra och se andra människors lika värde. Stötta andra, så häng med! Hej och välkommen till Larsson 13.32. Vart är vi på väg? En omvärldsspaning tillsammans med intressanta människor. Om nya tankar och idéer. Om framtiden. Och vad som väntar runt hörnet. Häng med! Hej Faiza Abdi. Kul att du ville vara med oss här på Dalarna Science Park och omvärldsspana om vad som är på gång. Du är ju energiingenjör och du är också vd för företaget QC Renewable Energy. Och genom QC så ska ju ni bland annat sälja solcellspaneler till Östafrika. Det här med solenergi, den ska ju då omvandlas till el för att driva bland annat sjukhus och skolor. Men den ska också ge vattenförsörjning och gatubelysning för människorna. Det här tycker vi verkligen är toppen, både för människor, miljö, hälsan och klimatet. Du Faiza, kan inte du berätta lite mer om ditt företag och vad som kommer att hända och hur det gör skillnad framöver? Så det är jag och tre andra killar som driver. Och det vi vill göra, våra mål är, och det har hela tiden varit, att fler ska få tillgång till elektricitet. Speciellt i östra Afrika där cirka 130 miljoner människor fortfarande saknar tillgång till el. Och majoriteten bor i landsbygden också. Mm. Vi vill också underlätta för människan genom att de ska få elektricitet i deras vardag för att bekämpa fattigdom med hjälp av solenergi. Då. Mm. Vi vill som mål, som företag, vi vill verkligen öka hållbar samhälle. Till exempel att människor får förutsättningar att ställa om och välja nya sätt. Att underlätta för deras vardag också, som jag sa innan, genom att de ställer om nya sätt. Vi vill också öka möjligheten för barnens kompetensutveckling genom att man ökar, man ger tillgång till hållbara belysningar. Idag sitter de under nätterna, det är jättesvårt för dem att kunna plugga för det finns ingen belysning alls. Och i värsta fall använder de fotogenlampor, vilket som är väldigt, väldigt stora risker för hälsan, men också brandrisk. Mm. Deras hus består också av väldigt enkel konstruktion och det kan brinna upp. Så det andra som jag sa tidigare är ökad trygghet. Och med hjälp av att man gångvägen, att det finns belysningar så att folk kan promenera utan att bli rädda att bli så här, att misshandlade eller våldtagna, speciellt för tjejer. Mm. Idag händer det väldigt mycket i de regioner vi pratar om. Men också att konstruera billiga soldrivna vattenpumpar. Idag används mycket dieselgeneratorn och så vidare. Så att fler ska också ha tillgång till vatten med lägre kostnad. Idag kostar det väldigt mycket i och med att pumpningen kostar jättemycket, så säljs vanlig vatten. Vi pratar om ren vatten, vi pratar om vanlig grundvatten. Mycket pengar. Att människor ska, att det ska produceras helt enkelt ett hållbarhetssätt, men att det ska också vara billigt för människor. Att... Ja just det, det är ju perfekt. Ja, du brinner ju verkligen för miljöfrågor, det hör vi och mer hållbar värld. Mm. Ditt företag är verkligen specialiserat på det, förstår jag. Både för klimatet, hälsan och ekonomin. Mm. Verkligen. Ja. Det är ju det som är väldigt viktigt för oss. Och genom dessa lösningar som jag nämnde och dessa problematik som jag nämnde som vi vill lösa, så kommer det förbättras livskvaliteten också. Mm. Till exempel att landsbygden får tillgång till el. Att man skapar hållbar energilagring, hur man lagrar energi. Man kan lagra till exempel genom vatten, att man pumpar upp vatten. Mm. Och
under dagen när solen finns så man kan lagra och plus också batterier av grissystem. Och vi kommer samarbeta med högskolor och forskningsinstitut för att kunna leverera hållbar energilagring så att man inte behöver byta hela tiden batterier. Och det är batterierna som är största utmaningen när det gäller i östra Afrika, i och med att det saknas nät. Mm. Det finns inte och man måste lagra sin avskottsenergi under dagarna för att kunna använda under kvällen när solen inte finns. Ja, men precis. Finns det solcellspaneler redan nu eller kommer ni bli först på marknaden i Östafrika? Jo, det finns klart, det finns vanliga affärsmän och kvinnor som köper produkter och säljer, men de har ingen kunskap, de kan inte ge kunderna eller människor hur man använder det enkla basic grundläggande kunskap saknas det, och vilket gör att det blir inte hållbart. Det går sönder saker och ting, det börjar sluta funka och kunderna förstår inte. Och det är det som vi kommer in, att vi som företag har bara förståelse för tekniken, men vi också så vi kan prata samma språk, vi förstår kulturen, alltså de behöver det direkt kontakt, och vi vill inkludera våran när vi installerar solceller till olika hus eller när vi säljer vanlig gatubelysning. Vi vill inkludera väldigt liten utbildning där människor får förståelse hur det funkar. För vet man inte hur det funkar, då är det svårt att ta hand om det. Och vanlig underhållning pratar jag om då. Du Faisa, världen är inte så riktigt lik just nu med allt det som händer. Och vi har ju fått ställa om på många olika sätt. Och det är en utmanande situation. Mm. Vad tror du liksom väntar runt hörnet om vi omvärldsbanar? Hur kommer det att bli? Både för ett företag och framöver. Fördelen har varit att vi har sett den korta tiden när vi har gjorde åtgärder, att det finns ingen resor, att världen... att vi alla begränsade våra resor på olika sätt. Har man sett effekten att många djur och många ställen, hur det har påverkat på miljömässigt och ekosystemet, om man tänker många djur, man har sett många djur på olika platser som man har aldrig kanske man har sett för länge sedan, och man ser kanske vissa bergar som man kunde inte se på grund av rök och... Ja, och nu ser man att det är mer klimatomställt och bättre miljö. Ja, bättre miljö. Och det är människor att det uppmuntrar och motiverar på dessa... när människor ser någonting, då blir de motiverade. För nu ser man, nu har man sett. Och jag tror många företag kommer välja och ställa om redan nu, även om de inte har tillräcklig ekonomi. För de ser att långsiktigt är... det kommer vara hållbart för dem också. Så du tror vi har lärt oss en hel del av det här och kommer också kunna dra nytta av det framöver? Ja, så jag tror nog vi vill verkligen utvecklas som företag i flera länder och sprida lösningar på global nivå. Det låter ju fantastiskt, och jag vet att du är en fantastisk inspiratör, Faisa. Du är verkligen en toppen kvinna att få med dig människor och få saker att hända. Så jag tror säkert om ni omvärldsbanar tillsammans genom QC och får det här att vändas både från Östafrika, hela världen och Sverige, så får vi ett omlopp, en cirkulär ekonomi i det här. Ja, men det att vi är beroende för människor och länder, det är ju mitt som bara företag, men som personligt för mig är det en idé som jag brinner. Så det är intressant att se några år hur mycket vi som företag påverkar. Men du Faisa, du är ju redan en driftig entreprenör. Du har många idéer och innovativa uppslag. Du vill ju också gärna se att fler tjejer engagerar sig för ett bättre samhälle. Mm. Hur tänker du där? Hur tänker du om du skulle starta ett nytt företag? Vad skulle du göra då? Hur skulle det vara? Ja, jätteintressant. Jag får varje dag nya idéer, eller några idéer varje dag. Jag har massor med idéer. Mm. Men
som du redan nämnde, jag brinner ju för att göra skillnad för människor, speciellt tjejer, i och med att jag själv är en tjej och jag vet vilka utmaningar som finns i olika delar, det här med jämställdhet och så vidare. Så det är därför för mig det typ att jag skulle kunna starta ett företag där tjejer får ta platser mer. Att inte bara tjejer får ta platser, men också att företag ska ha nytta av att kunna öka sin mångfald i deras arbetsplatser. Idag man pratar jättemycket om mångfald. Det handlar om både kön och det handlar om etnicitet. Men i verkligheten finns inte. Man pratar om att man säger att man vill ha, men det finns inte i verkligheten om ett arbete som är väldigt konkret. Så jag tänker till exempel ett internationellt arbetsmarknadsföretag som man erbjuds olika yrken att i olika länder, både kvinnor och män utmanas kanske att utbilda sig i olika traditionella manliga och kvinnliga yrken. Så jag tror att jag anser själv att det skulle kunna bidra till en ökning på mångfald i olika arbetsplatser och minska arbetslösheten. Spännande. Det jag tror. Superbra, Faiza. Tusen tack för att du ville vara med oss och omvärldsspana på Dalarna Science Park. Massa tack. Energi, massa glädje och tankar om framtiden. Tack så mycket. Tack. Hej då. Thank you.